1241, vilket tal ska stå i den tomma rutan? Vi ska börja med A. Är 40. Vi dividerar med negativ 4. Negativ 4 adderar med ruta är lika med 30. Så har vi, om vi räknar den här så får vi negativ 10 adderar med ruta är lika med 30. Så det måste vara den här, så att om jag subtraherar 10 så får jag 30, så det måste vara här 40. B. 4 adderar med negativ 3, multiplicerar med ruta där, är lika med 25. Ekvationslösning kan ni göra också, men om jag gör så här. 4 adderar med 21 ska det vara. Den här hela, jag kanske kan visa. Den här hela, det måste vara 21. Därför att 4 adderar med 21 är 25. Så det måste vara den här, negativ 3 multiplicerar med negativ 7, så får jag 21. Så den som skulle stå i rutan är negativ 7. Ska vi titta på C. Vi har 50, adderar med negativ 2, multiplicerar med rutan igen, är lika med negativ 10. Så jag ska använda den här igen. I den här rutan, jag måste ha negativ 60, därför 50 adderar med negativ 60 är negativ 10. Så här måste jag ha 30, så får jag negativ 60. 30 multiplicerar med negativ 2 är negativ 60. Men ni kan lösa naturligtvis den här med ekvationslösning som ni har lärt er också i nian. Men jag vill inte göra det nu. 8 multiplicerar med ett tal. Subtraherar med 35. Ger mig negativ 75. Så om jag den här då igen. Ger negativ 40. Varför det? Därför negativ 40 subtraherar med 35. Så får jag negativ 75. Så jag måste ha 8 multiplicerar med någonting som ger mig negativ 40. Och det är negativ 5. Så den som ska stå i rutan är negativ 5.